så mycket. Stefan Persson heter jag som sagt och jobbar på Folkhälsomyndigheten. Jobbar på enheten för alkohol- och tobakstillsyn. Folkhälsomyndigheten är ju en ny myndighet sedan 1 januari 2014. Som är en sammanslagning då av före detta Statens folkhälsoinstitut och Smittskyddsinstitutet. Och också då en del ifrån Socialstyrelsen när det gäller miljöhälsa som har också då gått in i den här nya myndigheten. Jag jobbade tidigare på Folkhälsoinstitutet och har gått över i den nya myndigheten och fortsätter jobba med tobakstillsyn som är mitt huvudområde. Då. Jag har fått lite tid här idag att prata om kontrollköp. Kontrollköp av tobak och folköl kommer jag uppehålla mig kring då, i och med att Folkhälsomyndigheten är en myndighet som utövar central tillsyn över alkohol- och tobakslagens område. Där kommunen då har den omedelbara tillsynen och länsstyrelsen utövar tillsyn inom länet. Kontrollköp av tobak och folköl. Jag kommer inleda med att börja prata lite om lagstöd, om kontrollköp. Vad innebär kontrollköp för någonting? Sen kommer jag övergå lite igen till arbete som sker på vår myndighet med den här metoden som vi nu kallar då kontrollköp. Den 1 maj 2014 i år alltså så infördes bestämmelser om kontrollköp i alkohollagen och tobakslagen och lagen om vissa receptfria läkemedel. Lagbestämmelsen i sig den ger kommunen möjlighet att genomföra kontrollköp i handeln för att syfte då att kontrollera den som säljer de här varorna på försäljningsställen, att de kontrollerar att mottagaren har uppnått den ålder som lagstiftningen föreskriver, då, 18 år. Att man förvissar sig om det. Det är som så att i alla de här tre lagstiftningarna så finns det en åldersgräns 18 år. Förbud alltså att sälja, lämna ut i näringsverksamhet till en person som inte har fyllt 18 år. Och sen finns det också då en lagbestämmelse som säger att man ska förvissa sig om det här. Men hur man ska förvissa sig, det kan ske på olika sätt. Då. I förarbetena till alla de här lagstiftningarna också så står det då att om man är tveksam till köparens ålder så ska man då begära legitimation. Och om legitimation inte lämnas så ska försäljning vägras. Men det är inget lagstadgat krav att man måste ta legitimationskontroll. Men det är ju den naturliga kontrollen att göra. Vad är då ett kontrollköp? Ja, väldigt förenklat så handlar det om att man försöker använda en person med ungdomligt utseende som är över 18 år som testar om det går att handla då, folk eller tobak i det här fallet utan att visa legitimation. I den här nya lagreglerade delen nu då, så är det också då viktigt att kontrollköpet sker i kommunens regi och det sker som en del i myndighetsutövningen vid tillsyn. Och ett ytterligare krav som är viktigt i den här nya lagregleringen det är att kommunen snarast följer upp det här resultatet med näringsidkaren. Man underrättar näringsidkaren om att man har genomfört kontrollköp men också då att man syftar till att få till en dialog med näringsidkaren om förbättring av rutinerna för ålderskontroll och upprätthållande av åldersgränsen då i förlängningen. Kontrollköp som begrepp i de här lagstiftningarna det är ju sprunget då ur det som vi tidigare kallade för provköp eller begreppet finns ju fortfarande. Men provköp kan man ju säga att det har skett på lite olika sätt av olika aktörer. På vårat område, folköl och tobak och när det gäller försäljning och kontroll av 18-årsgränsen så kan man dela upp det i två huvudblock. Provköp som kartläggning, som mätmetod alltså. Och provköp som den används i tillsynsverksamheten, framförallt av kommunerna. Då. Med olika syften och lite på olika sätt. Men provköp som den skedde då i tillsyn 2014- innan 2014. Den skedde alltså utan lagstöd. Det var variation i användandet. En del kommuner använde resultatet från provköpet till att få upp den här dialogen med näringsidkaren för att få förbättrade rutiner för ålderskontroll. Men en del kommuner använde också resultatet som underlag för att straffa näringsidkarna på så sätt att man använde då de administrativa förvaltningsåtgärder som man hade möjlighet till att använda för de som brast
vid de här olika provköpen då, att man tillät på försäljningsställen, att man tillät alltså ungdomar när man borde ha förvissat sig genom legitimationskontroll, man tillät att de fick köpa ändå utan legitimation. Och det här fick JO upp ögonen för 2009. Initierat ett ärende när man kikade på en kommun hur man använder då provköp i tillsynen när det gäller folköl. I Karlskrona kommun tror jag det var. Särskilt så såg man det här provköpet som en dold tillsynsmetod, en dold verksamhet som var okonventionell och provocerade fram någonting, inte förenligt med gängse myndighetsutövning. Dold myndighetsutövning bör inte förekomma överhuvudtaget i Sverige om man inte har lagstöd för det. Så beslutet kom 2009, vilket föranledde ett flertal olika åtgärder, bland annat från regeringen. Men det här JO-beslutet innebar ju att kommunen, det blev stopp i kommunens tillsynsverksamhet i användandet av provköp. Och det här var ju det enda verktyget man hade som var effektivt för att försöka testa och kontrollera försäljningsställenas rutiner för ålderskontroll och upprätthållande av åldersgränsen i förlängningen. Regeringen fick upp övningarna för det här, man startade en utredning. Det utmynnade i en departementsskrivelse 2012. Som sen övergick också då till propositionen som blev förarbetet till den här lagstödet nu som trädde i kraft 1 maj 2014. Där man då ger kommunen den här befogenheten. Men grunden var att man inte hade ett effektivt verktyg för att kontrollera det. Och man såg provköp som ett effektiv metod för att använda på det här området. Därför gav man det också då lagstöd. För det innebär ju också att man måste vikta det här mot varandra. Det är ju en utsatthet för den som blir utsatt för den här metoden också. Integritetskränkande på olika sätt. Dold typ av smygkontroll. Vad står det då i lagstiftningen egentligen? Ja, det är bara kommunen som får befogenhet att göra kontrollköp. Det är ingen annan. Man reglerar också syftet med det. Syftet är att få underlag för dialog, för att få diskussion då, för att få till förbättringar kring förvissande kravet. Kommunen får endast anlita en person som fyllt 18 år, för annars är det ju brottsprovokation om det är någon under. Man får använda det utan att underrätta i förväg, slår man också fast. Men kommunen måste snarast efter köpet då underrätta näringsidkaren att man har gjort det här. Och det här handlar ju om att minska det dolda inslaget så långt som möjligt. Man skriver också att man inte får använda vad som framkommer genom kontrollköpet då, som underlag för administrativ sanktion. Därför tycker man att det är att gå för långt. Och sen skriver man också att man får möjlighet att kunna föreskriva om själva genomförandet mer. Eller den myndighet som regeringen då bestämmer. Det står i regleringarna kan man väl säga. Arbetar då på våran myndighet som central tillsynsmyndighet utifrån alkohol- och tobakslagen har bestått i 4 block kan vi säga nu, och det är ganska intensivt. För det finns en stor efterfrågan ute hos kommunerna framförallt och länsstyrelsen också som också då ska lämna stöd till kommunerna. Hur ska vi gå göra det här? Hur ska det här gå till mer än det som regleras i lag idag? Det finns många olika frågeställningar som poppar upp. Vägledning och information. Vi har också för avsikt att följa upp kontrollköp. Vi har ett föreskriftsarbete på gång och vi har ett regeringsuppdrag på gång. Den första delen av det här när det gäller vägledning och information, det tog vi fram i våras här 2014. I förarbetet till lagen nu som trädde i kraft så aviserade regeringen att man hade för avsikt att ge av vår myndighet, Folkhälsomyndigheten, regeringsuppdrag på det här området. Men det kom aldrig någon regeringsuppdrag och det kom inte heller någon befogenhet att föreskriva kring själva genomförandet av kontrollköp. Och utifrån den förväntan och det tryck som fanns så tog vi fram ett informationsmaterial som var riktat till handeln. Framförallt också för att de som jobbar i handeln skulle få information om att de kan komma att bli utsatta för det här också. Det är en lagändring som har skett. Som vi också då försökte sprida via Läkemedelsverket som är tillsynsmyndighet när det gäller då receptfria läkemedel. Vi tog också fram ett vägledningsdokument till kommunerna som försökte sammanfatta propositionens mest väsentliga delar för att vara ett koncentrerat stöd till kommunerna utöver det som står i lag då. Den andra delen i vårt pågående arbete handlar om uppföljningen av kontrollköp.
Vi kommer att följa upp hur kommunerna tillämpar kontrollköp genom vår årliga länsrapportenkät. Vi kommer lyfta in ett antal frågor. Vi har också gått fram med ett projektdirektiv för att följa effekterna av metoden kontrollköp. Det var också ett regeringsuppdrag som man pratade om i förarbetet, men som inte har kommit till oss. Men vi tycker ändå att det är så pass viktigt så att vi försöker avsätta medel för att följa den här metoden, i och med att vi tycker att det saknas evidensmetoder på tillsynsområdet och tobakstillsynsområdet, framförallt i Sverige, och hur tillsynen används. Så det här vill vi följa, men det är inte spikat än 100%, men projektdirektivet är antaget i varje fall. Det pågår också som tredje del då ett föreskriftsarbete. Vi fick bemyndigande i somras. Lagen trädde i kraft 1 maj, men i somras i augusti så fick vi bemyndigande att ta fram då föreskrifter om själva genomförandet av kontrollköp när det gäller tobak och folköl. Det var bara vi som fick det. Läkemedelsverket, som är tillsynsmyndighet över receptfria läkemedel, de har inte fått den här befogenheten. Och jag kan idag inte svara på varför det är så, men vi har lyft det i varje fall till departementet för det blir en konstig situation eftersom kommunen är kontrollmyndighet åt Läkemedelsverket när det gäller det här området. Och samma frågor kommer ju poppa upp där. Hur ska de göra kontrollköp på receptfria läkemedel? Men som sagt, det är inte vårt område. Men vi har haft en dialog med Läkemedelsverket hela tiden här nu i vårt arbete också. Och de är också del i det här föreskriftsarbetet som pågår just nu. Övergripande i det här föreskriftsprojektet då, för det här blir ju väldigt viktigt för kommunerna som ett stöd. Hur ska vi, utöver det som är lagreglerat, hur ska vi genomföra de här kontrollköpen? Det pågår en intern utredning just nu under hösten. Vi har ett referensgruppsmöte nästa vecka för att diskutera vad vi har kommit fram till i vår konsekvensutredning och även då tankar kring eventuella skrivningar, styrning kring hur kontrollköp ska genomföras. Det kommer vara ett remissförfarande sen i slutet av året, och i början av året kommer det här behandlas. Men man räknar med att i februari så kommer vi ha någon form av beslutsunderlag att kunna gå vidare med när det gäller förslag då på föreskrift eller allmänt råd om genomförandet. Och förhoppningsvis publicering av föreskrift i mars. Så i mars hoppas vi att vi kan komma fram med någon form av föreskrift eller allmänt råd som kan då på något sätt styra kommunerna ytterligare och som svar på deras frågor i hur man tillämpar den här metoden i sin tillsynsverksamhet. Utöver de här tre delarna så har vi också då fått ett regeringsuppdrag som handlar om en utbildnings- och informationsinsats om den här metoden då, kontrollköp. Eftersom det har spretat tidigare. Man har reglerat i lag nu, men det kan behövas än mer, och vi kanske behöver sjösätta det verkligen så att det verkligen kommer ut i kommunerna hur man ska använda den här metoden. Och regeringsuppdraget som sådant, som jag jobbar med huvudsakligen, är ju beroende av hur det här föreskriftsprojektet, vilket resultat det mynnar ut i. Och det kommer vi få veta i början på året lite grann. Så delar av vårt arbete i regeringsuppdraget är avhängigt hur föreskriftsarbetet fortlöper. Så vi har ett nära samarbete där. Och jag är delaktig i det också. Men specifikt så ska vi ta fram ett utbildnings- och informationsmaterial och utbilda länsstyrelserna som i sin tur, så att de har förutsättningar att sprida kunskap om metoden och vidare till kommunerna. Och det här regeringsuppdraget ska vi återredovisa i juni 2015. Den övergripande planen där också. Vi försöker vara så transparenta med det här som möjligt, för det finns en stor efterfrågan hos kommunerna. När kommer det? När får vi mer information? Och vi har skapat en särskild webbplats kring det här också som vi har försökt sprida. Men vi tar fram information och utbildningsmaterial som är riktat till handeln nu under hösten. Som också är tänkt att kommunerna ska kunna använda i utbildnings- och informationsinsatser senare också då, förebyggande tillsyn, framförallt inte bara om kontrollköp utan om åldersgräns och försäljningsbestämmelser i stort. Som vi också översätter till flera olika språk också för att få så bra genomslag som möjligt i detaljhandeln. Efter årsskiftet så kommer vi fortsätta med material riktat endast till kommunerna. Och här är det ju naturligtvis att vi är beroende av vad föreskriftsprojektet då kommer fram till. Och därför kan vi inte påbörja det arbetet heller redan nu.
1 april har vi satt upp som preliminärt datum. Det är då vi planerar att göra vår stora utbildningsinsats för Länsstyrelsen och ge dem det här paketet, utbildningspaketet som de sen kan leverera vidare. Avslutningsvis, det är ju åldersgränsen 18 år som det handlar om. Vi vet att ungdomar kan köpa tobak själva även fast de inte är 18 år. Och det här måste bli bättre. Tillsynen behöver en effektiv metod för att kontrollera det här. Och kontrollköpet kan ju vara det. Regeringen har redan slagit fast att det är en effektiv metod för att kontrollera åldersgränsen. Och vi vet från internationell forskning, när man pratar om provköp då, som det är använt internationellt. Och där, likadant där spretar det om man använder ungdomar under 18 år eller över 18 år. Men vi vet det från forskningen att provköp är en bra metod för efterlevnaden av åldersgränsen. Om det görs regelbundet, om det också då kompletteras med utbildning och information till de som har att förhålla sig till åldersgränsen, att inte då sälja till underåriga. Så vi tycker att det här ligger i linje med de satsningar som har skett och vi tycker att kontrollköp borde verkligen i förlängningen bidra till upprätthållande av åldersgränsen och vi behöver det här på tillsynsområdet. Så vi har mycket förhoppningar om det här, men som sagt, vi kommer följa den här utvecklingen löpande under de närmaste åren för att följa effekten. Och vi har också då som sagt en särskild hemsida kring det här som vi gärna refererar till. Ja, det var det jag tänkte säga som sista talare för den här dagen. Ja.